Jag heter Stina och jag har tagit Flux och jag vill visa. Vänta! Och jag ska visa, eller jag har tagit Flux och bilden ser ju Flux ut. Jo, Flux ut så här. Vänta. Solen lyser. Så här ser Flux ut. Och ni ser det här lite tänder. Vad tror ni det betyder? Jo, det betyder att det är bra för tänderna och att det ja. Och men med det här med Fluxet, det får man inte svälja. Det ska man bara göra så här. Dricka. Gör så här. Sen, då spottar man ut så här. Ja. Det här är bara mitt Flux. Bara mitt. Men idag tog jag Flux alldeles nyss. Men och det är mynta och frukt. Mynta och frukt. Tack. Hej då.